Och start om 5 minuter. Start om 5 minuter. Och då rullar startbilen, gör det för dagens sjätte löpning. Det är V44, V53, V3 ansvarsavdelning. Ett lopp för ston. Och nu med 100 meter kvar till start. Öppnar snabbast gör 5 V-Ravad. Här kommer 7 Prime Meridian där bakom ett koppar Merra 8 Brioche. Just nu 53 Nemesis Divina. Galoppen bit ner noterar vi för 4 Malaysia. 5 Veravad har kommandot strax upp till 500 meter. Diskvalificera nummer 4, Malaysia, Mikael Persson. 500 meter, kilometertiden 14,5. Längre ner som 3 på innen, 1 Kopparmärra, 2 Generalspår, 3 Nemesis Divina. 3 rytter för 10, Silla kan chilla. Innanför den 11 Pointless Dream, några linjer ner till 9 Dandelion. Ur svängen ekipagen de har 1200 meter till mål. Jennifer Persson tränat Lovisa Bernmark kör ledande 5 Veravad. 1000 meter, kilometertiden 16,3. 8 Brioche utvändigt. Vi ska strax ut på slutrundan. Då galopperar 3 Nemesis Divina. Med som tredje 7 Prime Meridian. Fram där i andra spår 10 Silla kan chilla. Delande 5 Veravad utvändigt. 8 Brioche. Bra med det bakom 10 Silla kan chilla. Diskvalificera nummer 3 Nemesis Divina, Jenny H. Åsberg. Var Pointless Dream. 1500 kilometer tiden 16,5, så gott som sida vid sida. Duon 5 Veravad, 8 Brioche. Där bakom 10 Silla Kenchilla. Vinnen 7 Prime Meridian. Så är ställningarna här med 400 meter till mål. 5 Veravad, 8 Brioche utvändigt. Där bakom i andra spår 10 Silla Kenchilla. På väg hem, då är 10 Silla kan chilla på gången bit ut i banan. Vi är vid upploppets början.
Här kommer 10 Silla Kanchilla, brioche invändigt, längre ut även ett kopparmärra, 10 Silla Kanchilla. Truls Andersen. 2 i mål nummer 8 Brioche och 3 nummer 1 Kopparmärra. 10, 8, 1 är ordningsföljden här i lopp 6. Silla Kanchilla är uppfödd av Ann-Kristin och Excel. Det är Magnus Andersson i Enköping som äger. Truls Andersen tränar och styrde till seger. Och segertiden på Silla Kanchilla blev 16:01. Västerbo Stuteri, hederspriset lästes ägare och hästskötare. Och ett hederstecke också ifrån Västerbo Stuteri till segrande häst. Truls på gång mot cirkeln och herr Nilsson. Ja, han är ju det. Och Silla Kanchilla gör andra starten för året, Truls. Det var en femte plats på Romme senast. Jag tror att du var skapligt nöjd med henne då, var det så? Ja, hon var fin och hon började slappna av lite mer. Nu var hon lite besvärlig i värmningen och blev rätt för traktorn. Men det är sådana små grejer som har förstört lite för hon tidigare. Plus hon blev fixad i någon framkota som har gjort huset. Hon verkar vara på gång. Hon känns faktiskt som en fin liten häst, även om hon är lite äldre och inte har tjänat några pengar. Så jag hoppas hon ska få vara med lite framöver. Vad vill du säga om dagens insats? Ja, men det var bra. Det var ju kändes ju säkert hela vägen. Och de här galopperna, tror du att du har fått bukt med dem nu? Ja, det var helt enkelt något som störde hon som tog 13-14 år att hitta. Men det verkar som det håller nu. Set in Rose, hon gick väl bra också? Hon gick bra också. Det är också en häst som kommer att köras lite snällt här 4-5 lopp till. Men jag tror att till hösten kan hon bli fin. Är stället lite på gång? Stället är på gång. Det var en otroligt besvärlig vinter och väldigt mycket tung träning. Så det har blivit något snällt lopp för alla hästar första gången här. Det blir väl lite grann så där något lopp till. Och så hoppas jag att vi kan vara med på riktigt här under sommaren och hösten. Lycka till! Tack! Truls Andersen med Silla Kanchilla och även en mer smakande andra plats med Set in Rose från ett svårt läge lite tidigare här under dagen.